Statsminister Olof Palme är död. Han mördades mitt i centrala Stockholm strax efter klockan 11 igår kväll. Christer Pettersson, kan han ha mördat Palme? Ja, det är många som tror det. Jag tror inte det, va? Det, Christer Pettersson är inte den typen att han står i 8 grader kyla och snålblåst utanför en biograf i 2 timmar och väntar på att en statsminister, som han dessutom säger sig tycka bra om, ska komma ut och han kan skjuta honom då med ett vapen som han aldrig tidigare varit känd för att springa omkring med, men skulle ha skaffat under den här väntetiden. Vad vi vet är att Christer Pettersson befann sig den här kvällen i mordplatsens närhet. Han satt nämligen på en illegal klubb ungefär 150 meter från mordplatsen och söp. Och sen hade han köpt amfetamin. Och enligt honom själv så tog han då sina grejer och åkte hem. Och det tycker jag stämmer ganska bra med den här personen. Att han gör precis på det viset. Jag har svårt att tro att han med färskt tjack i fickorna skulle ställa sig och vänta på det här i den väderleken. Och varför han nu skulle göra det. För han förnekar ju varje agg eller motiv i sammanhanget. Den här andra teorin då, att han blandar ihop Palme med Sigge Cedergren. Den är ju så statistiskt osannolik, så den skulle man inte ens behöva bemöta. Men den lanseras ganska tidigt i en dokumentär i TV4 av Stig Edling. Till att börja med så är Sigge Cedergren och Olof Palme faktiskt inte särskilt lika. Och Sigge Cedergrens dam då, om vi ska ta det uttrycket, är definitivt inte det minsta lik Lisbet. Och om de nu kommer ut, här kommer då härskapet Palme ut från biografen Grand i sällskap med sonen och sonens flickvän. Och så står de och pratar en bit från biografen. Och de är för säkerhets skull ställda i helt fel riktning i förhållande till Sigge Cedergrens bostad. Där borde även en blind och påtänd Christer Pettersson ha förstått att detta är inte Sigge Cedergren. Så att den typen av förklaringar de lämnar med kall då. Var tycker du man ska söka mördaren? Ja, alltså att offret är ju Palme. Det var Palme som dog och det är tänkt att det är Palme som ska dö hela tiden. Och jag tror man ska leta efter den vanligaste förklaringen i sådana här sammanhang. Nämligen personer som med typ polisiär eller militär bakgrund som har fått hjälp med information om var han befinner sig den här kvällen. Det är nämligen det klart vanligaste scenariot. Någon slags palatsrevolution i offrets närhet. Personer som är satta för att skydda offret men i själva verket vänder sig mot honom och tar koll på honom. Tror du att man har letat tillräckligt där då? Nej, det tror jag inte ett ögonblick att man har gjort. Är det troligt att svenska poliser och svenska militärer skulle kunna ha varit inblandade i en komplott mot Palme? Att vissa kan ha varit det framgår ju ganska tydligt om man går igenom Palmeutredningens material. Det finns åtskilliga poliser och militärer som hatar Palme djupt och innerligt vid den här tidpunkten när han mördas. Och naturligtvis som har kapacitet att genomföra sånt här.